Allihopa, här är det bra. Här kommer era lilla presentationsdans. Varsågoda. Vi övriga och väntar utanför så är det strax innan tur. Och ställa upp i rätt ordning och det här är ju fantastiskt att det är så många i den här gruppen. Eller hur publiken? Så här, och alla har fått på plats. Vad kommer de här? 1, 2, 3 och 5. Nu kommer en musik här och lycka till! Vi välkomnar in hit nummer 2, där vi drar in par nummer 6, 7, 8 och 9. Vi önskar er stort lycka till och här kommer er musik. We're gonna make it.
vi går ut i nummer 3. Par nummer 11, 12. I'm gonna make it.
eller en extra chans. Nästa extra chans får barn nummer 11, 14, 16 och 17. Thank you.
Thank you.
I'm sure.
Då har vi då par nummer 18, Abraham Nilsson och Emma Nilsson. En stor applåd. Par nummer 20, Victor Engdahl och Sanna Andersson. Par nummer 21 också, Per Lindstyr och Emma Lindstyr. Par nummer 22, Per Lindqvist och Johanna Ahlström. Thank you.
så mycket. Och vad ser du för ett nytt försök? Ja. 32, Bert Holmberg och Annika Julesson. Och det är final. Hjälper den här paret på tavlen. Och här kommer den musik i en och halv minut. Lycka till! Och 52,